Jaha, välkomna till dagens episod av Tomtar i Tomteluvan. Eller HiFi Consults YouTube-kanal menar jag, naturligtvis. Idag ska vi prata om en produkt som vi har fått som inbyte. Det är en man som bor i norra Sverige som har haft dem här ett par år. Och han hade väl inte riktigt rummet för dem. Så att han har hittat en annan högtalare och jag har köpt in dem här. Detta är något så märkligt som en högtalare som jag gillar, högt och rent. Ni kommer snart att förstå att den inte är så lättsåld. Man behöver 1, hyfsad plånbok, 2, ett ganska stort rum och 3, fruar och sambos och sånt. Ja, ni vet hur det är. Det handlar om en elektrostathögtalare. Vi kan flytta oss lite så hamnar vi bredvid någonting som heter Soundlab 845. Syns hela högtalaren var bra. Då ser ni att den här är en smula hög. Den är 2,40 hög och 1,20 tror jag bred. 1,30 med ram möjligtvis. Det är alltså 2,5 kvadratmeter elektrostat. De här gängen har hållit på sedan 70-talet och byggt elektrostater och utvecklat det hela tiden. Jag hade aldrig hört talas om det förrän för ett par år sedan. Men det visar sig att de har en inbiten skara fans worldwide. Det är ett familjeföretag. De håller till i Utah. Det är 3-4 människor. En snickare, 2 tekniker och en kille som har uppfunnit det hela. De gör 1 par högtalare i månaden. Så det är ingen big business utan det här är kärlek för varje produkt. Det här är den näst största högtalaren. Det finns en som är värre än 945. Den är alltså 30 cm högre. 2,70 alltså. Nypris 775 000 kronor paret. Pris nu på HiFi Consult 395 000 kronor. Soundlab 845 är hög som synes. Den finns i några olika modeller. Jag tror den här heter Audiophile eller något liknande. De är gjorda i trä. Detta är ek. Konstruktionen är som de flesta elektrostater. Alltså du har en transformator baksidan som sätter spänning på en väldigt tunn film. Och sen har du kollektorer på framsida, baksida som då växlar polariteter och åker filmen fram och tillbaka och där skapar man ljudet då. Nackdelen med det är ju att det ger inte speciellt mycket bas eftersom filmen flyttar sig oerhört lite. Basen kommer med stor area och det är därför de är så stora som de är. Detta är en fullregister. Det finns också bekymmer med att spänna upp en tunn film på ett sånt här sätt. Och det kan man adressera och göra till sin fördel. Om man ser här så är de här, det finns ett segment här. Den är alltså avdelad i segment. I något som man kan kalla för fyrkanter. Och då är det en väldigt högt segment där. Något mindre segment där, något mindre segment där, lite mindre höjd där och så vidare. Och här är den som smalast i mitten då. Och då skapar man en resonans på insidan som inte är samma över hela högtalaren utan den djupnar ju längre ner man kommer. Och likaså upp igenom. Den högsta där är lika hög och djup som den längst ner. På baksidan finns det några enklare kontroller. Man ställer en typ av bias. Du kallar också reglagen för briljans. Och så har du low frequency level. Allt det här lyssnar man fram helt enkelt. Högtalaren är strömsatt. 230 volt. Så inga konstigheter. Inga delningsfilter. Ingenting. 2 kablar rätt in. Transformator. Och resten är ganska mycket magi.
Då ska vi spela lite musik med en Soundlab 845. Och man kan ju tänka sig att man kommer hem från jobbet och så har man en god kopp kaffe. Och man har naturligtvis en fin mugg. Och eftersom det är Hi-Fi-konsult så är det någon pekpinne inblandad naturligtvis. Och om vi lirar ett litet smakprov.